Hej och välkommen till Sundhult. Idag så tänkte jag att vi skulle prata om ett litet projekt som vi har parallellt här med alla andra projekt i Sundhult. Nämligen den här lilla mojängen som ligger här. Vår Raspberry Pi med en Z-Wave-sticka i. Innan jag hoppar in och berättar vad det där var för någon liten dator, så det går framåt här i stallet. Även om det inte går speciellt fort så går det framåt. Jag har lyckats riva ner en del och börjat att sortera och plocka. Plocka ihop sånt som bara är rent skräp och så, som ska vidare till tippen. Och stegen står här. Och det är för att jag ska kunna visa er en grej som sitter i taket där, som har med den här lilla datorn att göra. Ja, vad är det nu som ligger här då egentligen? Då kan jag berätta för dig att detta är en Raspberry Pi 4B med 8 GB internminne RAM. Till den så har vi kopplat en Z-Wave-sticka från Aeotech, generation 5+. Och varför gör vi nu detta? Jo, det är för att med den här så kan vi sätta upp sensorer och börja göra styrningar och automationer runt om på gården. Man kan koppla in alla möjliga system. Du kan koppla in en Apple TV och styra Apple TV. Du kan koppla in Philips Hue. Du kan koppla in, i detta fall så var det ju en Z-Wave-sticka vi har kopplat in. Du kan koppla in Zigbee. Du kan koppla in då Apples HomeKit. Du kan plocka in de flesta olika systemen som finns. För att köra igång automationen på den här så har jag då installerat en speciell programvara, Home Assistant, och lagt in på den här. Och det gör man via ett litet SD-kort. Man laddar ner programvaran på ett SD-kort och så stoppar man i och så startar man den här enheten. Och sen gör man konfigurationen via nätet, via ditt lokala nätverk och så. Det du kan göra sedan är att skapa olika scenarier. Exempelvis som känner av att din mobiltelefon kommer hem. Och då kan du tända vissa specifika lampor, sätta på en radio och vad det nu kan vara för någonting. Eller så kan man göra som i vårt fall, där vi kan använda tjänsten att känna av när solen går upp och ner och styra belysningen i våran tunnel, växthustunnel, där vi har hönsen efter när solen går upp och ner. Eller då temperaturen i tunneln för att kunna kompensera för när det börjar bli låga temperaturer och så, och sätta på värme eller värma vatten i vattenslang och så att inte vattnet i tunneln fryser. Vi har sensorer för kylrummet och då kan vi koppla in exempelvis, vi har en plugg som mäter energi och så vi får koll på det också. Ja, här uppe i taket så sitter det en liten plug-in som man kan styra via det här Z-Wave och den enheten som jag visade innan. Just den här visar på, med färgen här på ringen, hur mycket effekt det drar. Den vi tittar på här, den är inkopplad till kylrummet vi har. Så den här enheten, den mäter både effekten just nu och energi över tid, så man kan se hur mycket energi vårt kylrum drar. Plus att vi kan slå på och av det, fjärrstyra det också med hjälp av den här. Sensorerna bygger också på att man kan få ett mesh-nätverk som det heter. Så från den där stickan som satt ute på den lilla datorn där ute, så hoppar det hit och sen så kan det hoppa vidare exempelvis in i kylrummet där vi har en temperatursensor som sitter på, eller ligger på, en hylla. Ja, nu är jag inne i kylrummet här och här på hyllan så ligger det en sensor som kan känna av temperatur och luftfuktighet. Den drivs på batteri som räcker något år. Det är inte jättelång tid på just den enheten, men det fungerar bra. Ett vanligt, man kan säga, knappcellsbatteri som den fungerar på. Så den fungerar helt trådlöst.
Och den här hämtar då signalen från den där pluggen som vi såg som satt i taket i kylrummet. Så de hoppar vidare via den till den lilla huvuddator som vi har satt här i Sundhult. Ja, nu töar det ute. Snön smälter, det regnar. Smattrar lite här på duken, växthusduken. Så vi har hög luftfuktighet nu när snö och så som har varit uppe faller ner på sidorna och smälter. Men här har vi temperatursensorn som sitter här för hönsen. Sitter här lite utanför den här djupströbädden som vi har här. Men den sensorn känner alltså av luftfuktighet och temperatur inne i vår växthustunnel så vi kan hålla koll på det. Och vi kan sätta larmgränser och göra styrningar utifrån det. Ja, man kan alltså se de här sensorerna på sin telefon eller sin dator. Jag tog med en iPad här för att visa. Och här visar den en sensor som finns i vår växthustunnel där hönsen finns just nu. Och de har det 5 grader varmt inne i sin tunnel. Och sedan så kan jag byta här och växla till stallet. Och då ser du där bland annat den här brytaren som satt här i taket i kylrummet. Och där är lite data på kylrummet också med temperatur och luftfuktighet på den sensorn som sitter där inne. Och vår varmvattenberedare, och så kan vi se hur mycket effekt det har dragit hela, allting har dragit över tid. Och det här kan man alltså automatisera, den känner jag av allt möjligt. Man kan också använda det för att till exempel styra vattenventiler. Så att om du är ute i till exempel en odlingsbädd och vill slå på och av vatten så finns det styrningar via Z-Wave som du då kan gå in på appen och sätta på vattnet och stänga av vattnet. Det finns också möjligheter att koppla upp det här till en mobiltelefon om du inte finns inom samma nätverk. Och då kan du styra, låt oss säga, elstängsel via en mobilapp och slå på och stänga av elstängslet när du är ute i marken och jobbar och kommer till ett ställe där du vill pyssla lite extra och kan slå av elen för att kunna jobba säkert under den tiden du håller på där. Väldigt smidigt system. Ja, det går ju att göra rätt många coola saker och bygga automationsscenario och styrningar med hjälp av en sån här Raspberry Pi. Och det är ju enhet som du kan köpa på många ställen, exempelvis Shell Company, Netonnet, M.nu på nätet. Det man ska tänka på det är att om du väljer en Raspberry Pi 4, som detta är, 8 GB-versionen, så gäller det att du får rätt AirTag-sticka om du vill köra Z-Wave. För de har några olika varianter som ser exakt likadana ut. Detta är en AirTag Gen 5 Plus. Och de säljs alltså, förpackningar ser precis likadana ut, varav den ena inte stödjer Raspberry Pi och den andra gör det. Så var noga med det när du köper att du får en sticka som passar till den här. Och Home Assistant, det är bara laddar du ner från Home Assistant-sidan. Och där finns det instruktioner på hur du gör för att bränna eller skriva till det här SD-kortet. Och det finns instruktioner på hur du kommer igång med hela installationen. Och sensorerna, de köper du också på samma ställe. Och det finns hur mycket som helst att välja på. Får vi se vad vi gör av med det här, vad som händer med det i Sundhult. Vi har ju precis börjat att labba med det och se lite vad vi kan göra. Vi får väl återkomma med det i något senare videoklipp. Prenumerera gärna, så jag vet att det finns fler som vill få videoklipp från Sundhult. Klicka gärna i klockan så du inte missar någon film som kommer. Sedan är det lite svårt att veta vad ni vill att jag ska berätta om. Så sätt gärna en tumme upp på de filmerna som ni tycker har varit bra. Så att jag vet vilken väg vi ska gå och vad vi ska berätta om här från Sundhult. Ni får gärna skriva kommentarer också och fråga om exempelvis den här installationen med Home Assistant och så ska jag svara på det. Men till nästa gång så säger jag hej hej från Sundhult.